Hej och välkomna till det här inspirationsseminariet för Biolyftet. Jag heter Mattias Andersson. Jag jobbar som forskare på RISE forskningsinstitut i Mölndal. Jag håller till vardags på med plast och plaståtervinning och ska idag prata lite om hållbara material för Biolyftet. Och ja, vi börjar med att berätta lite om vad Biolyftet är. Biolyftet är en kostnadsfri utbildningsinsats som finns till för att höja kunskapen om biobaserade, återvunna och återvinningsbara material. Och Biolyftet är initierat av bioinnovation. Och bakom bioinnovation så har vi de olika branschorganisationerna som skogsindustrin. Vi har ICAM som är innovations- och kemiindustrierna. Och sen har vi TECO som är textil- och modeindustrierna. Det är de som har initierat den här utbildningen och tycker att medlemmarna behöver veta mer om de här materialen. Och finansieringen kommer också då från bioinnovation. Och bioinnovation får stöd från Energimyndigheten, Vinnova och Formas. Och utförare för den här utbildningen är då vi på RISE tillsammans med IVL som är Svenska Miljöinstitutet och Chalmers Industriteknik. Så det är vi som håller de här utbildningarna helt enkelt. Och vem riktar vi oss till då i Biolyftet? Jo, vi riktar oss till framförallt små och medelstora företag som inte bara teoretiskt vill veta mer om hållbara material utan också praktiskt vill börja övergången till just mer hållbara material. Så här är idén att ni som företag som är på den här utbildningen ska dels få med er som sagt teoretisk kunskap om de här olika materialen men också en enkel plan för att faktiskt praktiskt kunna genomföra det här. För att det ska bli en enkel plan som möjligt så kommer mycket av föreläsningarna handla om vad som sker just nu inom det här området. Vi kommer kanske inte gå in i detaljer i vad vi håller på att forska om just nu. Vad som kommer komma om 10 år eller 20 år. Utan vi håller oss ganska mycket i närtid så att vi faktiskt kan börja omställningen redan nu helt enkelt. Och som sagt, efter man har deltagit i Biolyftet så är idén att man ska ha kunskap om de här materialen. Man ska också ha en enkel plan då som vi tar fram tillsammans för hur man ska kunna genomföra det här. Och jag vill stryka under att den här planen kommer att vara enkel. Vi vill ha det så för att ni ska känna att det är möjligt att göra den här förändringen. Så att den inte bara blir någonting som man tänker att man ska göra, utan det ska också finnas en möjlighet att faktiskt bli av helt enkelt. Så. För att förklara lite mer varför vi tycker att ni ska gå Biolyftet så kommer jag presentera lite mer om hur det ser ut runt om i världen och lite av vad andra har gjort. Och vi börjar med den här bilden. Varför ni ska delta i Biolyftet. Den här är en ganska bra bild tycker vi. Alltså en bild för att förklara varför det är viktigt för just små och medelstora företag att faktiskt vara med här. Vad vi ser här är materialstrategin, den interna materialstrategin ska jag säga. För ett företag som har stora mängder av konsumentprodukter av plast och textilier. Och den här bilden har vi fått tillåtelse att visa för just Biolyftet. Men vi får inte säga vilket företag det här är. Företaget är ett stort företag som säkert många av er känner till. Men det här är i alla fall deras materialstrategi då. För hur de ser att, vilka råvaror de ska använda inom plast och textil. Vad ni ser här är olika cirklar med olika färger. Och den orange eller lite orangeaktiga färgen, bruna färgen, är då andelen fossilbaserat eller oljebaserade råvaror som man använder. De gröna är då biobaserade eller förnyelsebar råvara.
Och det blåa är återvunna, eller återvunna råvaror helt enkelt. Och tittar man lite på det här så kan man ju se att vad man först försöker att få in är då återvunna råvaror här. Mer och mer man ser att återvunna råvaror tar större andelar. Förmodligen för att det är lite lättare att få tag i än till exempel biobaserat. Går man lite längre fram i tiden, alltså hamnar vi på 2025-2030 någonstans här, då har man helt fasat ut de fossilbaserade eller oljebaserade råvarorna. Och man har bara återvunna eller biobaserade material. Och varför säger jag det här då? Jo, för det här är som sagt inget marknadsföringstrick som de har. Alltså det här är ingenting de visar ut för sina konsumenter eller för sina leverantörer, utan det här är en intern strategi som deras styrelse har klubbat igenom. Det är så här de ska jobba, det är det här målen de ska må, så tanken är att de ska faktiskt göra det också. Så de försöker inte visa upp att de är hållbara, så, utan de vill nå det här. Och eftersom det här är ett väldigt stort företag så kommer de ha så har de många underleverantörer. Ni kanske är en underleverantör till dem. För att ni ska fortsätta vara underleverantör till det här företaget så kommer ni också behöva ha ett alternativ för hållbara material. För att det är det som de kommer leta efter helt enkelt. Och som sagt, det kommer påverka även er då att det här företaget har den här strategin. Och det är inte bara just det här företaget, det finns många andra stora företag som har liknande strategier. Man jobbar mer och mer för att få bort det här fossila användningen. Och det här ger ju då ja, dels alltså krav såklart. Man behöver ha mer och mer hållbara material. Men också möjligheter. Alltså det här finns en jättestor möjlighet att redan idag få in återvunna material, få in biobaserade material i era produkter för att ha en konkurrensfördel i fördelen för att faktiskt kunna sälja in till de här företagen till exempel. Så det händer väldigt mycket och är man med redan nu så har man stora konkurrensfördelar helt enkelt senare. Och varför gör då de här stora företagen det här? Jo, inte bara stora utan även små företag. Men allt handlar ju eller kopplas tillbaka oftast till klimatfrågan som faktiskt är, det är ju alltså en av vår tids största frågor, eller det är en av vår tids största utmaningar som vi måste tackla. Och det här säger både FN, EU, vi har initiativ från Greta Thunberg och så vidare. Materialanvändningen är en del av det här. Inte bara hur vi använder våra material, men hur vi får fram material, hur vi transporterar dem, vart vi odlar våra växter för materialen, vart vi tar olja ifrån och så vidare. Så att materialfrågan spelar stor roll i klimatfrågan också. Och man brukar oftast prata om att vi vill gå mot en mer cirkulär ekonomi, till och med cirkulär biobaserad ekonomi kanske. En del av er har hört talas om. Och vad vi menar här då att vi försöker fasa ut oljeberoendet. Vi vill inte vara lika beroende av olja och vi vill försöka minska användningen av det. Försöka använda mer biobaserade råvaror. Men det är ju inte lösningen på allt att vi bara använder biobaserade råvaror. Vi måste också faktiskt använda de här råvarorna på ett smart sätt. Vi kan inte bara hålla på att till exempel tillverka en produkt av en biobaserad råvara, använda den och sen bränna upp den. Då är vi inte speciellt resurssmarta, utan vi måste ju fortfarande cirkulera det här också. Så vi måste ha cirkularitet även om vi har en biobaserad ekonomi. Och sen tror ju vi inte att fossila råvaror kommer helt försvinna. De kommer också ha sin plats i det här. Men förhoppningsvis så har den beroende till användningen i alla fall minskat med tiden. Och det finns ju en hel del strategier eller sätt att liksom försöka möta den här problematiken som vi har presenterat här med klimatfrågan bland annat.
EU till exempel kommer den här plaststrategin, jag tror det var några år sedan, 2018 om jag inte minns helt fel, som helt enkelt en strategi för att förbättra vår användning av plast, kan vi kort sammanfatta det som. Och det här, det handlar ju också om att begränsa avfallet av plast som vi har i Europa. Dels försöka minska det avfallet så vi inte genererar så mycket avfall, och framförallt ta hand om det avfallet som uppstår. Det handlar en hel del om nedskräpning i Europa, eller ska jag säga i norra Europa, i Norden, så kanske inte är jättestort problem, även om vi har det här också. Men det är lite längre ner i Europa, där man kanske lever lite mer tätt, är det svårare att hantera all det här plastavfallet som genereras. Och därför blir kanske nedskräpning ett stort problem, som man också försöker då tackla med den här strategin helt enkelt. Och med hjälp av den här strategin så vill man ju i Europa vara ledande när det kommer till förändringar i materialanvändningen, framförallt då i plastanvändningen. Och det handlar ju om att man måste ha nya tekniker och innovationer för att dels samla in plastavfall, sortera plastavfallet och även då kunna ha en marknad för återvunnen plast till exempel. Och som sagt, allt det här krävs, det kräver nya system, nya industrier som faktiskt kan ta hand om det här helt enkelt. Och ibland så krävs nya innovationer också för att lösa den problematiken som vi har. Så generellt sett så handlar det om att man vill helt enkelt förbättra insamling, sortering och återvinning av plast, kan vi säga. Liknande initiativ eller strategi har vi också gjort i Sverige. Det som står här, det går om vi vill, förslag till en hållbar plastanvändning, var namnet på en rapport som regeringens särskilda utredare Åsa Stenmark tog fram. 2018 var det. Och man kan säga att det är lite lik den här plaststrategin, som den europeiska plaststrategin, men här på en mer nationell nivå. Så här tittar man lite mer på vad vi kan göra i Sverige helt enkelt kring vår plastanvändning. Och förutom de sakerna som även fanns med i europeiska plaststrategin, alltså öka insamlingen, förbättra sorteringen, så komma fram till att man behöver en plastresurs, som vi kallar en nationell plastresurs, som kan hjälpa och samordna på något sätt allt det här som pågår. Och även att man att man effektiviserar användningen av plast. Och effektiviserar menar jag att man använder rätt plast på rätt plats. Så att ja, man inte slösar helt enkelt på användningen av plast. Det handlar också om att man ska försöka se till att den går att återvinna. Och man tittar också på möjligheterna för att få in mer biobaserad eller förnyelsebar råvara. Och som sagt, det här var några år sedan, 2018. Sen dess har ju då faktiskt det inrättats en nationell plastresurs. Och det är Naturvårdsverket som driver den, och det är faktiskt Åsa Stenmark som leder just det arbetet. Den kallas för nationell plastsamordning och är ju då tänkt att vara ett nätverk helt enkelt för forskare, kommuner, regioner, alla som liksom kommer i kontakt på något sätt med någon form av plastanvändning. Där man kan kommunicera information mellan alla de här aktörerna, man kan ha kanske konferenser, mässor, workshop och så vidare. Så man samlas kring de här plastfrågorna helt enkelt i den här samordningen. För att jobba mot ett mer hållbart plastanvändande helt enkelt. Och för att bygga på det här så kom det faktiskt redan i år, alltså 2022, i februari, så lanserade då regeringen Sveriges handlingsplan för plast. I den här handlingsplanen så har man tagit fram 55 åtgärder som man ska applicera då för att minska framförallt klimatpåverkan och miljöpåverkan från plastanvändningen. Inte bara minska klimatpåverkan, men också faktiskt skapa nya möjligheter till jobb till exempel inom den här sektorn. Och
några viktiga utgångspunkter i det här handlingsplanen är då bland annat att man ska använda mindre fossilt material, man vill gå över mer till biobaserat som en del av lösningen, men också såklart att försöka använda mer återvunnen plast, alltså, och se till att mer plast faktiskt material återvinns än vad det gör idag. Så det är ett ganska liksom optimistiskt program med olika delar som dels handlar om hur konsumenter ska tänka, hur företag ska tänka och så vidare. För att man ska nå de här målen helt enkelt. Något som också kommer egentligen ur den här plaststrategin i EU är ju det här som kallas SUP-direktivet. Som står för Single Use Plastic, alltså engångsplaster. Och det här direktivet har varit igång ett tag, men det har tagit lång tid innan det implementeras, i alla fall i Sverige. Så från och med då 1 januari 2022 så har man implementerat det här direktivet, och det innebär att man har förbjudit plast i vissa engångsprodukter. Några av de här engångsprodukterna är till exempel bomullspinnar, bestick av plast, tallrikar, sugrör, vissa dryckesbehållare och även ballongpinnar av plast är förbjudna helt enkelt att använda i dagsläget. De som redan finns på marknaden såklart måste ju säljas ut, men inga nya säljs på marknaden helt enkelt. Och idén här är att man vill, det kan koppla mer till den här nedskräpningen som man pratar om i plaststrategin, att man har problem att just de här produkterna oftast syns eller skräpar ner mycket helt enkelt, mycket som man slänger i naturen och så vidare, och därför vill man förbjuda helt enkelt att ha andra alternativ som inte är rena plaster helt enkelt. Så det är också en sak som händer runt om i världen, och förmodligen så kommer det här direktivet utökas med tiden och kanske innefatta flera engångsprodukter också än de som finns i dagsläget. Så, på textilsidan så har vi också, händer också mycket. Det händer inte så mycket materialåtervinning, men det händer en hel del när det kommer till idéer för vad man ska göra åt vår textilavfall egentligen. Så för några år sedan så hade regeringen ett uppdrag till Naturvårdsverket att undersöka hur vi ska kunna bli mer hållbara när det kommer till vårt textilavfall helt enkelt. För i dagsläget så är det faktiskt så att mycket av våra textilavfall hamnar i det brännbara och skickas direkt till energiåtervinning. Mycket av våra textilavfall går inte ens till sortering, vilket var en av de här förslagen som man kom fram till i den här utredningen, var bland annat att man då vill minska mängden textil i restavfall med 65% jämfört med 2015 fram till och med 2025. Så 2025 så vill man ha 65% mindre textilavfall i soporna än vad man hade 2015. Och det handlar om att man ska försöka få konsumenterna att inte slänga sina textiler i avfall, i brännbart avfall, utan faktiskt gå med det till insamlingsanläggningar helt enkelt. Och det vet jag att min kollega här, Erik Persson från IVL, brukar säga att det spelar egentligen ingen, titta inte så himla noga på era kläder, hur de ser ut. Om ni tycker att det är hål i någon kläder så vill man kanske inte gå till textilinsamlingen och slänga dem där. Men gör det, för man måste samla in alla kläder, även trasiga kläder måste samlas in för att man ska kunna bygga upp system för att faktiskt ta hand om dem. För i brännbart avfall så eldar de bara upp dem. Och det är inte bara att man vill ha då minska andelen textilrestavfall, man vill också öka då andelen insamlat sorterad textil. Så man kan sortera ut den så att den har möjlighet att materialåtervinnas. Även om lite av det görs idag så ska man ändå ha möjligheten att sortera det till att börja med. Och för att genomföra det här
eller för att det ska bli av, så hade man två förslag. Det var dels att man skulle ha ett utsorteringskrav i textilavfallet, eller ett producentansvar. Det visade sig att producentansvaret var den spår som man gick på i Sverige. Ja, ett sätt att öka andelen hållbara material är ju via till exempel offentlig upphandling. Och det kanske är några av er ni företag som sitter och tittar på det här som är med i sådana här förhandlingar. Där ser vi att mer och mer sådana här upphandlingar går mot, man ställer krav på till exempel biobaserat eller återvunnet. Och även om det kanske inte alltid är krav, så kan det vara önskemål som gör att man har en fördel om man kan liksom presentera mer hållbara material helt enkelt. Dagligvaruhandeln, alltså det är ju typiskt sådana som, ja, dagligvaruhandeln, det är ICA, Coop, Willys och så vidare. Där används ju väldigt mycket plast i framförallt förpackningar. Och i bärkassar till exempel. Och här har det ju hänt en hel del. Något som säkert inte har undgått någon är ju till exempel skatten på plastbärkassar, som infördes för något år sedan. Och idén här var ju att man ville minska användningen av plast helt enkelt i sådana här bärkassar. Så man satt en skatt på den med 3 kronor. Om det var, hade en tjocklek på mer än 15 mikrometer, 7 liter och 30 öre för de lite mindre påsarna, till exempel fruktpåsar och så. Och det här har ju faktiskt nu efter, jag tror, 2 år lett till en minskning av plastbärkassanvändningen. I alla fall de som vi köper i butiken, med omkring 20% står det här i en rapport som släpptes från regeringen för ett tag sedan. Och sen har man också då sett att enligt den här rapporten i alla fall, så, och då har man frågat folk, så är det 9 av 10 som faktiskt nu har uppgav att de alltid eller oftast har med sig en bärkasse till affären när de handlar. Så det har ju fått någon effekt. Det kanske inte har fått den skatteintäkten som man hade hoppats på, men det har ändå minskat helt enkelt plastanvändningen. Så det är ett sätt att göra det på. En annan sak som är kopplad till dagligvaruhandeln är ju deras färdplan som de tog fram för några år sedan, som säger att 2030 så vill de i dagligvaruhandeln att alla deras förpackningar ska bestå av biobaserat eller återvunnet material. Och kopplat till det här förpackningar så har vi då en ny sorteringsanläggning. Den är inte ny just nu, den är cirka 3 år gammal. Som Svensk Plaståtervinning startade i Motala. 2019 startade man här, en sprillans ny sorteringsanläggning alltså, som var, i alla fall då var det Nordens eller Europas mest moderna sorteringsanläggning. Och hade en kapacitet att ta hand om ungefär 120 000 ton plastförpackningar per år, vilket är ungefär hälften av alla plastförpackningar som sätts på den svenska marknaden. Och det här var ju jättekliv såklart för plastförpackningar. Man kunde sortera dem mycket bättre än vad man kunde göra tidigare, för högre kvaliteter, och därmed kunna utnyttja mer av plasten som finns i förpackningar helt enkelt. Det här de har fortsatt. De har faktiskt nu gjort en ny satsning, Svensk Plaståtervinning, på det i Motala. Och den satsningen kallar de för Site Zero. Kanske några av er har hört talas om redan. Det är en ganska stor satsning på ungefär 1 miljard svenska kronor. Det handlar egentligen om en utbyggnad av den befintliga anläggningen som de har. Den här utbyggnaden kommer göra att man, tanken att man ska kunna ta hand om alla svenska plastförpackningar som sätts på marknaden. Så man har en kapacitet på ungefär 200 000 ton per år då. Och inte bara att man ska kunna ta hand om mer plastförpackningar, utan även att sorteringen kommer till och med bli bättre. Ännu bättre än vad det är idag. Så man kommer få helt enkelt
bättre versioner, och får man bättre versioner så finns det fler och fler som kan använda den här återvunna plasten. Inte bara bättre versioner utan även fler fraktioner. Så den här ska stå klart då 2023, och det verkar bli så att den kommer vara på plats då. Så där får vi se hur sorteringen ser ut efter det helt enkelt. Men det är väldigt positivt att se. Textile and Fashion 2030 är en nationell plattform för hållbart mode och hållbara textilier i Sverige. Det är en regeringssatsning som drivs framförallt då av högskolan i Brås, eller textilhögskolan i Brås, med flera andra aktörer, bland annat då V-Rise som är med här och aktiva i det också. Man kan se det här lite som den här nationella plastsamordningen fast för textil, lite så. Så det är idén här att vi ska försöka som liksom behålla våran plats som är ledande inom textil, hållbar textil och mode inom Sverige. Så det är en hyfsat stor satsning på ungefär 40 miljoner kronor på 5 år som man arbetar kring då frågor om hållbar textilanvändning och textilåtervinning helt enkelt. Så det pågår en hel del inom det området också. Ja, nu har jag stått här och så har jag pratat massor om hållbara material, och jag tänkte nu att vi skulle kanske försöka förklara lite mer vad vi inom Biolyftet menar med hållbara material egentligen. När vi pratar om hållbarhet så pratar vi om hållbarhet från en miljösynpunkt. Alltså vi tittar oftast på material som har lågt CO2-bidrag till exempel. Vi fokuserar inte på så mycket sociala aspekter, även om det tas upp. För i vissa fall när man pratar om biobaserade material till exempel, så har man odlingar som inte alltid är helt okej. Det kanske är problematiskt för till exempel odlare eller för de som arbetar där. Sådana frågor har vi med, men vi fokuserar, det är inte det som vi menar med hållbara material. Utan vi fokuserar kring miljösynpunkten. Men man måste ändå ha med den aspekten också med sig. Vi brukar dela upp det här i lite två olika spår egentligen. Dels hållbar materialanvändning, alltså hur man använder materialet, och även då hållbara material, alltså själva materialen i sig. Och när det kommer till hållbar materialanvändning så ser vi oftast att det viktiga här är att man designar en produkt eller förpackning för den funktionen som den ska ha. Och vad vi menar här är att man ska försöka då inte överdesigna en produkt. Alltså, man visst att den ska vara attraktiv och den ska sälja, men du ska designa för den användningen som den ska ha. Du ska inte lägga till en massa saker för att man kan, utan det ska vara så gott som mycket som man kan, en enkel design helt enkelt. Åtminstone att man har det tänket, sen är det ju kanske svårt i många produkter att ha en enkel design. För det är ju kopplat till egentligen nästa punkt som handlar om att man ska minska användaren av material. Och det kan handla om textil eller det kan handla om plast. Så att man använder mindre helt enkelt. Man kanske inte behöver ha en viss tjocklek på en viss plastprodukt, utan man kanske kan minska den med några millimeter, så använder man mindre plast helt enkelt. Men hela tiden tänker jag de här banorna, att man försöker vara så smart som möjligt när man tar fram sina produkter. Och kopplat till design är också, och även till användande av material, är ju faktiskt att man anpassar livslängden på produkten så att den håller. Den ska absolut hålla den tiden som det är tänkt att hålla, men inte. Man försöker att inte göra så att den ska hålla så mycket längre än det. Och det är ju svårt, förstår vi. Men har man till exempel en produkt som ska hålla i, ja, men säg ett år eller en månad, så har man vissa specifikationer på den. Men har man en bil eller någonting som kanske ska hålla 10-20 år, då har man andra specifikationer. Man kanske inte behöver ha då en pryl som ska hålla ett år. Man kanske inte behöver ha lika bra material som man har kanske i en bil då, i det här exemplet. Så det kan vara bra att tänka på.
materialanvändning. Och även tänka då på hur man ska kunna återvinna och återanvända materialet när det, produkten är använd, så att säga, när den når sig slut. Sen har vi också det här hållbara materialalternativ. Och då fokuserar ju vi på, som sagt, lågt CO2. Det är där vi framförallt tittar på. Även om vi förstår att det finns andra aspekter här också som man kan titta på. Till exempel, vi pratar en hel del om, när vi pratar om textil, så pratar vi om bomull. Där har man andra aspekter som vattenanvändning och så vidare som spelar in. Men man kan konstatera att till exempel återvunna material, biobaserade material har generellt sett ett lågt CO2-bidrag kontra oljebaserade. Så det är oftast de som material som vi pratar om. Vi pratar också om i den här utbildningen då när det är bättre och när det är sämre. Eller när det har tveksamheter kring de här materialen. Vi pratar också då om återvinningsbara eller återanvändningsbara material här, helt enkelt. Vad jag vill säga också här är att fokus ligger på plast och textil. Det är de som vi pratar mest om. Men vi är även med plast eller papper här i våra föreläsningar. Och papper är oftast, eller kan vara, ska jag säga, ett alternativ till plast och textil i vissa fall. Så i vissa fall så kan man faktiskt använda papper istället för plast eller istället för textil, till exempel. Så därför har vi en del föreläsningar också om papper och hur man kan använda det. Den här bilden är ju inte jätterolig, men väldigt viktig. Terminologi. Jag som jobbar inom plast och forskar om plast hör oftast till exempel ordet bioplast. Och det kanske någon av er också hör ibland. Och det är ju lite, kan jag tycka, ett lite missvisande begrepp. För att det säger inte så mycket om vad det egentligen är för något material man pratar om. För vad är det i det här fallet som är bio egentligen? En bioplast skulle ju kunna vara en biobaserad plast. Alltså, en biobaserad betyder att den är baserad på biomassa helt eller delvis. Alltså, en biomassa är då typiskt något som kommer från växtriket eller från djurriket, så som man tar materialet från. Men det skulle också kunna vara att den är biokompatibel egentligen. Biokompatibelt har ju ingenting med biobaserat att göra. Även om ett material som är biokompatibelt också kan vara biobaserat. Men ett biokompatibelt material, då handlar det mer om material som är i kontakt med kroppen. Alltså mänsklig eller animalisk vävnad. Liksom, tänk implantat. De är ju biokompatibla. De ska liksom trivas bra i kroppen, helt enkelt. Skulle man också kunna kalla bioplast. Och kanske inom sjukvård och medtech så använder man bioplast just i det syftet. Den kan också vara bionedbrytbar. Det kanske är det man menar. Alltså, bionedbrytbar är ju en egenskap hos ett material. Som betyder att det här materialet genom biologiska processer, till exempel via mikroorganismer som bakterier, enzymer och så vidare, kan brytas ner till koldioxid, vatten och biomassa. Och det är absolut inte alla material som kan göra det här, utan det är vissa typer av plaster som har den här egenskapen, och även textilier då. Det skulle också kunna vara en bioplast. Så när man pratar om de här begreppen, biobaserat, förnyelsebart, så är det ganska viktigt att man har koll ändå på terminologin. Sen förstår jag att man ibland slänger ut bioplast som ett generellt begrepp för att beskriva både biobaserat och bionedbrytbart kanske. Men när det kommer till kommunikation så är det viktigt att man faktiskt berättar vad det är man har, helt enkelt. Samma med återvinning. Något som man hör ganska ofta och som man ser på förpackningar och produkter, så står det att den här produkten är återvinningsbar, står det. Och det är ju också lite sådär, vad menas med återvinningsbar egentligen? Har du en plastprodukt så, och kommer
med den till oss på Rise i vårt labb i Mölndal, ja, då kan vi säkert ta den produkten, vi kan tvätta den, vi kan kvarna ner den och så vidare, och så kan vi smälta om den till en ny produkt. Visst, fine, det kan vi nästan göra med alla plaster. Men det här betyder inte att produkten i sig är återvinningsbar. Det krävs så mycket mer för att den ska faktiskt återvinnas på riktigt. Det krävs att den här produkten på något sätt samlas in. Är det en förpackning, ja, då har vi ett system för det. Men är det en produkt så måste du ha ett system för att samla in den produkten från konsument. Och efter att samla in den så kanske den är blandad med andra produkter, så du måste sortera den produkten. Efter att sortera den så måste du ha någon som sen bearbetar den, och sen måste du ha en köpare. Så det är ganska många steg som krävs för att faktiskt en produkt ska vara återvinningsbar. Det är väldigt lätt att sätta en etikett och säga att det är återvinningsbart, men att det faktiskt återvinns sen är en helt annan fråga. Och där pratar vi mycket mer om i utbildningarna också, hur man tänker det. Och en sak som är kopplad till det är ju den här, den har ju några år på nacken nu, årets julklapp 2018. Och jag ska bara säga att det här är inget fel på det här påståendet som står här, eller det liksom säger ni. Men man kan missuppfatta det om man vill. För årets julklapp 2018 var nämligen det återvunna plagget. Alltså plagg som är helt eller delvis tillverkade av återvunna material eller second hand. Och vad vissa då fastnade lite på var just det här med att tillverka av återvunna material. För då fanns det några som tyckte att, ja, men då tänker man att det är återvunna textilier. Alltså man tagit en t-shirt och så har man gjort, återvunnit den och sen gjort en ny t-shirt av det. Det finns ju inte i dagsläget, inte i Sverige i alla fall, så det görs inte det. Så då sa man att, ja, men årets julklapp går inte att köpa, och det var... Ja, folk från Rise bland annat som tyckte att det inte var helt korrekt uttalande. Men som sagt, och det kanske är så. Alltså, eller så är det ju att textil till textilåtervinning, det finns inte då. Däremot så finns det ju återvunnen polyester till exempel, som man tar från flaskor, pantsystemet. Där kan man använda återvunnet material in i nya textilier. Men framförallt vad man menade här, och jag tror att många av oss förstod nästan det, att det är liksom, här handlar det om att man ska ge bort då second hand kläder, så man ska helt enkelt återanvända kläderna mer, kanske faktiskt använda återvunna material. Men ja, som sagt, det är inget fel med påståendet i sig, bara det att det kan missuppfattas om man inte riktigt helt och hållet med på vad man menar egentligen. Och det kan bli lite fel då om man tror att faktiskt textilier återvinns till nya textilier. Vilket det inte görs idag egentligen. Inte till nya kläder i alla fall. Det finns några undantag här, så jag ska inte vara för hård mot det. Och några av de undantagen kommer vi prata om mer på utbildningen sen, om ni hänger med. Ja... Nu tänkte jag göra så här att jag ska presentera några exempel på företag som redan har börjat den här omställningen, som har gjort lite försök för att använda återvunnet och ibland biobaserat material också, som skulle kunna inspirera eller som skulle kunna visa hur man kan tänka kring det här. Och vi börjar med det här exemplet, som är då Tetra Pak. Tetra Pak, som ni alla känner till, är en kartongtillverkare. Och det här är en förpackning som de kallar Tetra Rex. Och i normalt sån här vätskekartong så har man ju då en själva kartongen som bygger upp själva strukturen i förpackningen. Och sen så har man då på insidan här så har man en tunn plastfilm. Och det måste man ju ha, för om man har vätska i sin kartong så kommer den kunna lösa upp kartongen, och då funkar det inte helt enkelt. Och i det här fallet så har då Tetra Pak valt att byta ut den fossilbaserade inneplastfilmen mot en biobaserad plastfilm. En biobaserad polyeten i det här fallet. Och den här biobaserade polyetenen har precis samma egenskaper som en fossilbaserad. Bara att man har tagit råvaran från sockerrör istället för olja. Och man, här i det här fallet så kan man inte använda återvunnet för att det är i kontakt med livsmedel.
Så då har man gjort i alla fall själva plastfilmen i biobaserad plast och även den här korken i biobaserad plast. Och där reagerar ju folk på oftast det här med att, men varför har man en plastkork på en sån här? Det behövs ju inte. Historien bakom det är att man tidigare hade man ju inte plastkork, utan då hade man ju den här att man vek upp den, som en del av er säkert känner till. Och så hade man kanske sin yoghurt där i, man vek upp den och man använde den några dagar. Och efter några dagar så började det samlas lite yoghurt i den här lilla flärpen där uppe. Och det tyckte vissa konsumenter att men det ser lite äckligt ut. Den börjar kanske torka lite och den där är nog gammal, tänker man. Eller tänkte några i alla fall. Och sen helt enkelt så kastar man bort den yoghurten, för man tänker att den är gammal och man vill inte äta den. Nu är det ju sällan att den var gammal, utan det var bara att det har torkat lite helt enkelt. Men då så såg man att många konsumenter som kasserade och kastade bort helt bra yoghurt till exempel, så då introducerade de här korken istället, eller kapsylen. Och visst, man tillförde mer plast i det här fallet, och man försvårar också återvinningen av den här förpackningen. Men man minskar livsmedelsvinnet så mycket, så att även om man har mer plast, så på det stora hela så minskar man miljöpåverkan väldigt mycket, genom att folk inte slänger lika mycket mat helt enkelt. Så det är ett intressant exempel hur man dels gjort en helt biobaserad förpackning, men också då att man har funderat lite på hur konsumenterna hanterar sina produkter. Ett stort företag som jobbar mycket med återvinning är ju Volvo Cars. De har satt ett mål att 2025 ska ungefär en fjärdedel av deras plast i deras bilar ska vara av återvunnen kvalitet. Och det här är ju inte kanske helt enkelt att hitta så här stora mängder av återvunnen plast, för att det här ska sitta i bilar. Och det krävs en viss kvalitet för att de ska kunna få vara i bilar. Dels så rent interiört så kanske inte får se ut hur som helst. Det kan inte lukta hur som helst. Man vill inte att det ska lukta gamla matrester i sin bil. Sen har man också säkerhetsaspekten. Vissa plastdetaljer i en bil måste klara alltså krocktester och så vidare. De måste ha vissa säkerhetsaspekter. Så de måste ju se till att de får rätt kvalitet av återvunnen plast helt enkelt. De jobbar väldigt hårt för det här. De försöker liksom hitta de här kvaliteterna som de ska kunna använda i sina bilar. Och det här gör att det finns många underleverantörer till Volvo. Och underleverantörerna måste idag också börja titta på, men hur ska vi kunna leverera hållbara alternativ eller återvunna material i det här fallet till Volvo? För att om vi ska ha dem som kund fortfarande. Eller så i alla fall kunna liksom ha en fördel. Så fler och fler börjar titta på hur man ska kunna leverera återvunnet material. Och då är det liksom högkvalitativt material. Och då börjar även återvinnare börja tänka. Okej, Volvo, de har jättemycket plast. Det är ganska stora volymer. Det är jättebra om vi kan leverera till dem. Ja, men då börjar de titta lite på hur vi kan öka våra liksom produktion, eller ja, produktion är kanske fel att säga, men användning av återvunnen plast helt enkelt till hög kvalitet. Och det kommer liksom dra med sig flera företag och flera plastfraktioner oftast också. Så att, är man ett företag som kanske inte behöver de här absolut bästa kvaliteterna, så kommer det från sådana här projekt också komma mindre kvalitetsplast som funkar jättebra i många andra applikationer. Så det här gör också att flera liksom ska kunna använda mer återvunnen plast helt enkelt. Ett annat exempel är den här ICA såpaflaskan, vilket var ett projekt som vi på RISE tillsammans med bland annat Emballator, Mellerud och ICA Skona jobbade på. Det handlar om att vi vill, det här var några år sedan ska jag säga, då fanns det nästan inga förpackningar som hade återvunnen konsumentplast från Sverige. Nu finns det lite mer av sådana förpackningar, men hur som helst, då var det inte så mycket. Så då
skulle vi göra helt enkelt testa och se om man kan göra en såpaflaska i det här fallet av 100% konsumentplast från Sverige. Och konsumentplast är alltså den här plasten som vi samlar in via alltså plaståtervinningsstationer helt enkelt. Och normalt sett så har den här kvaliteten ansetts som en ganska dålig kvalitet och kanske möjligtvis kan användas till krukor eller lastpall eller någonting. Men vi vill ändå visa att det går att använda även till sådana här konsumentprodukter som man faktiskt köper i affären. Och en viktig del av det här projektet handlar om ICAs eller Skonas inställning till det här. De sa nämligen att ja, men just en såpaflaska är ju en produkt som inte, eller en förpackning som inte behöver vara till exempel kritvit som de hade det tidigare. Det gör kanske ingenting om den är lite gråaktig, kanske lite flammig och kanske luktar lite. För det är oftast när återvunnen plast har en viss doft, i alla fall man luktar nära på det. Men genom att säga det här, alltså att man sänker sina materialkrav lite, man kan acceptera en annan färg, man kan acceptera lukt, då ger det möjlighet att man faktiskt då kan använda många fler fraktioner av återvunnen plast. I det här fallet då 100% återvunnen konsumentplast från Sverige. Som var lite unikt just då. Och det här såklart, man minskar ju också miljöpåverkan väldigt mycket genom att ersätta nyråvaran med återvunnen plast i de här flaskorna. Tittar man lite på sjukvården och på textilen så har vi ett ganska bra exempel från Skåneregionen som är då kopplat till egentligen offentlig upphandling. Det här tror jag är deras, nu ska vi se, sjukvårdskläder för egentligen folktandvården. Där man tidigare hade då bomull och polyester i sina kläder. Men i sina upphandlingsavtal så skrev man in att man gärna ser att man försöker ersätta de här materialen med någonting mer hållbart. Och då var det någon som hade en variant på lyocell och återvunnen polyester. Och lyocell är ju också ett, precis som bomull, ett cellulosa-baserat material. Alltså man tar det från till exempel träråvara. Men skillnaden på lyocell och bomull är att i det här fallet med Skåneregionen så var de oroliga för just den här vattenanvändningen och jordbruket kring bomull. Så man tyckte inte det var okej. Okay. Så man ville ha alternativa material och då var lyocell ett bättre alternativ när det kommer till just de aspekterna. Så då helt enkelt bytte man. Man körde lyocell istället för bomull och använde återvunnen polyester i sina sjukvårdstextiler helt enkelt. Så det var ett exempel på hur man kan använda hållbara material i textil. Ett annat bra exempel som vi använder som exempel för att förklara design också kan spela roll helt enkelt hur man använder material. Och det här är exempel från Metzeboard som har tagit fram en sån här en kopp helt enkelt för dryck eller för soppa eller vad man nu vill ha i den. Ofta sådana här typer av förpackningar så har man en kartongförpackning som har ett plastlock på. Det kan vara till exempel för kaffe eller vad det skulle kunna vara. Och det här plastlocket, det är inte speciellt smart att ha en papper och en plast. Det blir ofta så att man vet inte hur man ska hantera det. Så de gjorde istället att man bygger in locket i förpackningen helt enkelt. I själva muggen i det här fallet. Enkel lösning egentligen. Det är liksom mer konstigheter på det här viset. Man gör en lösning som man viker in det så får man ett lock som man kan öppna och stänga. Men man använder samma material i hela förpackningen. Vilket då minskar plastanvändningen och ökar återvinningen för den här förpackningen. Så ett litet exempel på hur man kan tänka för att minska sin plastanvändning till exempel. Ett annat exempel är ju det här Sulapack-materialet som bland annat Stora Enso är involverat i. Och det här kan man då bland annat göra sugrör i. Och det här är då kopplat lite till det här SUP-direktivet, alltså engångsplastdirektivet. Det är alltså att man inte får använda sugrör i plast. Just de här cellulosa räknas inte som plast. Så att de här är okej med det direktivet. Och de här är också då biologiskt nedbrytbara i marin miljö.
Och varför jag säger, varför det står just marinmiljö, varför jag säger marinmiljö är att det är den absolut, vad säger jag, tuffaste miljön för någonting att brytas ner i. Jag menar, slänger du den i en kompost eller skulle den på något sätt hamna ut i naturen, så finns det mycket mikroorganismer, det finns bakterier och så vidare som kan bryta ner det här. Men i havsmiljö finns det inte speciellt mycket bakterier. Det är hög salthalt, det är oftast kallt, ibland mörkt, så att det bryts inte ner speciellt fort. Men just det här materialet kan då brytas ner i marin miljö, så att ja, bra på det viset. Så vad man kan säga om de här också är att det här är inte de här klassiska pappsugrören som alla har testat och som inte någon är nöjd med, tror jag, som bara liksom smälter i munnen i princip, utan de här är mer plastliknande material som känns som plast, fast det är inte plast, de är lite mer rigida helt enkelt. Men det är ju ett sätt som har blivit påtvingat från de här kraven som kommer upp då, att man försöker hitta på alternativa lösningar. Och lite kopplat till det, jag har en annan stor lösning som handlar om biokompositer. Och biokompositer är då helt enkelt att man har en plastmaterial och så blandar man in fibrer i det. Alltså det kan vara granfiber eller vad det nu skulle kunna vara. Och den största anledningen att man gör det här är ju att man vill minska andelen plast i sina produkter. Så har man en 100% plastprodukt, ersätter det med 30% granfiber, då har du minskat plastanvändningen med 30%. Och det är positivt att kanske ha mer biobaserad råvara. Exemplet med stolen där är kopplat till IKEA som har tagit fram den stolen. Och sen har vi också andra alternativ med de här vad ska jag säga, matverktygen heter. Sådana produkter i alla fall som man använder i köket. Där är det mer handtagen, det är Gastromax som tillverkar dem. Och vad jag vill säga med de här produkterna är lite att det här är ju inte material som man kanske ska använda om det ska återvinnas. För de här materialen är inte speciellt bra när det kommer till återvinning. För har man väl blandat in träfiber i sitt plast så kommer de vara där. Man kommer inte kunna separera bort dem. Så oftast är de här väldigt svåra att återvinna. Så man ska försöka använda de produkter kanske som man vet att de här kommer ändå inte hamna på återvinning. Eller de är väldigt långlivade så att de ska inte återvinnas på väldigt länge. Så kan jag bra tänka på det i alla fall i de här produkterna. Minska plastanvändningen men kanske försämra återvinning något. Här är ju ett väldigt bra exempel som också kopplat till upphandling faktiskt. Playbox är ett företag, ett småländskt företag som då tillverkar sina strykpärlor. Alltså strykpärlor är ju som är pärlplattor med och som man stryker så blir det liksom en liten fin bild där som många barn använder både i förskola och hemma. Och de här då tillverkade av polyeten som sagt. Och de ville se hur de skulle kunna bli mer hållbara i sina material. Så jag började titta på vilka material man kunde använda. Och funderade först kanske på återvunna material. Men konstaterade ganska snabbt att återvunna material är ingen bra här. För att det här kommer vara i kontakt med barn. Och barn kommer förmodligen stoppa in dem här i munnen. Eller finns risk för att de gör det i alla fall. Och det är svårt att kontrollera kemikalier i återvunnet plast. Så att återvunnet funkar inte just då i alla fall i de här applikationerna. Så då börjar man titta på biobaserade alternativ. Och då hittar man den här biobaserade polyetenen som Tetra också använder då. Från Braskem. Men upptäckte att den var ganska dyr. Man får betala ganska mycket extra för att få den biobaserad helt enkelt. Så de var lite tveksamma till det. Så de provade att använda det i de här, som ni ser på bilden här. De stora pärlplattorna, eller pärlorna som inte är deras absolut största säljare. Men jag ville prova det där. Och det visade sig vara en jättestor succé för dem. De vann jättemånga upphandlingar just av anledningen att de hade biobaserat innehåll. Framförallt då till exempel till kommuner eller förskolor och så vidare. Som hade det här som ett litet extra krav då. Om det är hållbart material så är det fördelaktigt helt enkelt.
Så de, även om de fick betala lite mer för de här materialen, så fick de öka försäljningen så att det betalade tillbaka i slutändan ändå. Så väldigt, egentligen för dem, enkel förändring. De bytte i stort sett bara leverantör av polyeten, fick en annan råvara och sen ja, ökade då sin försäljning. En annan väldigt bra marknadskampanj var den som Adidas tillsammans med Ocean Plastic tog fram för några år sedan. Där de helt enkelt använde plast som de hittat i havet för att tillverka nya sneakers av. Och vad man kan säga här är att det är framförallt då inte vilken plast som helst som att de har använt. Oftast har de använt gamla fiskenät eller andra rep och så vidare. Som till exempel består av alltså polyamid, nylon, som väldigt starkt material. De här kan man upparbeta. Det krävs ganska många processer för att få dem rena. Man ska tvätta dem och så vidare. Men till slut så kan man i alla fall få det till ett nytt material som man kan spinna till ny fiber. Och som man då kan göra en helt enkelt en ny sko av. Och deras kampanj för det här är enligt då någon av deras marknadschefer deras mest framgångsrika kampanj någonsin. De här skorna som var lite åt det premiumsegment hållet, alltså lite dyrare skor helt enkelt, sålde slut direkt. De är jättenöjda med det. De gjorde en ny kollektion, den sålde också slut med en gång. De fick tillverka t-shirt, alltså matchställ till, nu ska jag se om jag säger rätt här, det var till Real Madrid och Bayern München använde det här materialet i deras matchdräkter, matchtröjor ett tag också. Så det här var väldigt framgångsrikt. Och en liten kommentar kring det här kan väl vara bara att just att man använder havet som resurs för att använda plast kanske inte är det bästa. Alltså man vill ju helst inte ha plast i havet. Och det krävs ganska mycket energi för att faktiskt använda den resursen. Det krävs att man har speciell insamling, man måste ha speciell då hantering av just den här plasten för att upparbeta den så att den blir så pass bra att man faktiskt kan använda den i en sko. Men det sagt så är det också ett väldigt bra exempel för att visa att även den, ska vi kalla det, sämsta plasten kan man faktiskt använda i nya produkter också. Jag pratar om att ibland så är papper ett bra alternativ till plast och plast och textil. Och Pullpack är ett sånt alternativ. Pullpack är ett företag som ligger i Mölndal, väldigt nära där vi sitter faktiskt. Och de har en teknik för att 3D-forma cellulosa. Och man brukar ofta separera 3D-formning mot till exempel kartongtillverkning. Det är egentligen ingen 3D-form kartong, utan man viker ju den till olika former. Utan det här är en torr process, så man blöter inte upp celluloset, man pressar den torrt till de här olika produkterna, förpackningarna. Det blir ett ganska styrt material som man till exempel kan använda som förpackning, men man kan även använda den i vissa bärande produkter. Här är ett exempel, till exempel med galgar då, som man skulle kunna ersätta plast i, till exempel. Trolldental vill jag nämna också för att de har gjort liknande resa som Playbox eller som de här, som Tetra Pak egentligen. Att det här är produkter som man använder i munnen, alltså tandläkarprodukter. De vill också bli mer hållbara, så istället för att använda oljebaserad plast så använder de biobaserad polyeten. För det sagt, de kan inte heller använda återvunna material för att man ska ha det här i munnen. Så också en enkel byte helt enkelt av material för att bli mer hållbart. Sen kan man göra som Tierra har gjort i den här jackan. För att visa att det faktiskt går att också göra en 100% biobaserad funktionsjacka egentligen. Och det har man då i ett, har man gjort ett yttertyg av EVO-garn, och EVO-garnet har man gjort från då polyamid, och polyamiden har man tagit från resinbönan. Så resinbönan kan man få ut ett ämne som man kan faktiskt göra polyamid av, eller alltså nylon helt enkelt.
Det här kommer vi prata mycket mer om i själva utbildningen sen också. Hur man gör det här och problematiken kring det här. Sen för att få lite värme i den här jackan så använder man ull. Ull av tyska får i det här fallet. Och ull är ju faktiskt också en typ av biomassa kan man väl säga. Alltså det är ju från djurriket. Så det klassas ju som förnyelsebart helt enkelt. Och för att sy ihop det här så har man använt då en tencel som är då kopplat till det här lyocell som jag nämnde förut, som är då en cellulosa-baserad textil egentligen. Så där använder man i alla fall för sömmarna. Och sen då för att knäppa ihop det här så har man använt helt enkelt nötter från Tagua-palmen tror jag heter. Som man har bearbetat och gjort knappar av helt enkelt. Så får man en helt biobaserad jacka i det här fallet. Electrolux har i ganska lång tid nu haft återvunnen plast i sina dammsugare. Och varför jag visar just det här exemplet är lite kopplat till det som jag sa med Adidas också. Att det här är faktiskt en av deras premiumprodukter. Så det här är liksom den dyrare dammsugaren om man säger så. Och i den så använder de 70% återvunnen plast. För tidigare kanske det varit så att ja, men, återvunnet vill jag inte betala mer för. Men här visar de att även en återvunnen plast kan användas i även eller premiumprodukter helt enkelt. Så det behöver inte bara vara att man använder det i sämre produkter, utan man kan faktiskt använda det i högkvalitativa produkter också. Så det är ett bra exempel att visa det. Ja, det var ju då exemplen som jag tänkte dra för att visa lite vad som andra företag har gjort och hur man kan tänka. Och mer av de här exemplen kommer ju då visa såklart i själva utbildningen och prata mer omkring också. Nu tänkte jag berätta lite om hur utbildningen går till. När, var och hur den funkar. Och biolyftsutbildningen är uppbyggd så att vi har två heldagar. De är inte efter varandra utan de är separerade oftast med en eller två veckors mellanrum. Och under de här heldagarna då så har vi uppdelat ungefär 50% teoretiska föreläsningar likt den som vi har nu här. Och 50% är eget arbete eller workshoppande. Då, tillsammans med experter som hjälper till i att workshoppa det helt enkelt. Men, och vad ger de här utbildningarna er då? Varför ska ni vara med på bilyftet egentligen? Jo, alltså en del är ju faktiskt att få lite mer kunskap kring det här ämnet. Lära er mer om biobaserade material, återvinning och återvunna material. Så det är ju en viktig del. Men kanske den viktiga delen är att faktiskt ta fram den här planen för ert företag med aktiviteter för att ni ska kunna påbörja omställningen till mer hållbara material helt enkelt. Och ni kommer ju få liksom möjlighet att diskutera era produkter ganska fritt. Ni väljer vilka produkter ni vill diskutera och då sätt för att som vi kan säga hitta mer hållbara alternativ till, eller i alla fall börja fundera på hur man skulle kunna byta ut dem. Ja, ni kommer ju få då stöd från experter inom då dels textil, plast men även papper och lite LCA-experter också som kommer hjälpa er att arbeta med den här frågeställningen helt enkelt. Och sen är det ju så att vi håller de här utbildningarna fysiskt framförallt. Så man kommer också få chans att träffa andra företag som förmodligen har liknande frågeställningar. Och det kan vara ganska bra att diskutera med dem också i grupp. Så, hur de tänker kring sina material. Man kanske kan få en hel del lärdom därifrån också. Så tänkte jag berätta lite om hur dagarna kan gå till här. Vi har alltså två utbildningsdagar, varav dag ett ska vi kanske säga att den är fokuserad på biobaserat och bionedbrytbart. Vi kommer börja dagen med att ha en liknande föreläsning som vi haft just nu för att prata om omvärlden och varför vi gör det här. Sen kommer ni få chans att arbeta för er själva. Tillsammans med experter. Och då
titta lite på hur det ser ut i dagsläget. Vilka produkter har ni? Vilka material använder ni de produkterna? Har ni satt några mål? Eller finns det några mål som ni vill nå helt enkelt? När det kommer till materialet i de här produkterna helt enkelt. Och sen har vi lite fler föreläsningar kring då de här olika biobaserade alternativen som finns. Vi pratar om vilka råvaror som man använder, vilka egenskaper man typiskt får ut av dem. Hur det ser ut på marknaden i dagsläget egentligen. Vad är tillgängligt och vart kan man använda de här materialen. Och sen kommer vi avsluta dagen med att titta lite på vad har ni för hinder för att nå era mål som de ser ut idag. Helt enkelt ja, hinder. Och det brukar vara ganska enkelt föreläs eller workshop för att hitta. Hinder är enkelt, lösningar är svårare som vi kommer att prata mer om dag 2. Dag 2 är fokuserat på återvinning istället. Så här har vi ganska liknande upplägg. Vi börjar dagen med föreläsningar kring just återvunna material i form av textil, plast och papper. Vi pratar lite om hur återvinning funkar, vilka kvaliteter som finns. Igen, vad har man för några begränsningar när det kommer till återvunna material? Hur kan man egentligen använda de här i nya produkter? Och sen kommer vi också fortsätta diskussionerna som vi hade dag 1 kring nuläge och önskat läge. Och vi kommer titta lite mer på tekniker, hur man faktiskt ska kunna nå då de här målen som man diskuterat dag 1. Och sen är ju tanken då att på eftermiddagen så ska vi försöka summera ihop allt det här. Ni ska få möjlighet att skriva den här enkla planen om ni vill. Där man har då några första steg, några punkter som man kan göra. Det kan handla om att Anna ska kontakta leverantör B och höra om de har något alternativ till våra material. Eller vad det skulle kunna vara. Vi kommer också gå igenom lite finansieringsmöjligheter för den här resan. Alltså om det är stora steg man behöver ta så kanske man behöver ha lite stöd. Och vi kommer presentera en hel del alternativ där man kan få helt enkelt finansiering för den här för resan. Och efter det så är ni klara med vylyftet. Då har ni förhoppningsvis kommit fram med en enkel plan och lärt er lite mer om hållbara material. Sen efter det, om ni är fortfarande nyfikna och vill jobba vidare så har vi påbyggnadskurs inom Bylyftet som jag började med senaste året. Det handlar dels om en fördjupningsdag och fördjupningsdagen handlar om att vi egentligen, ni som företag har chans att komma tillbaks och diskutera lite hur det har gått sen sist. Om ni har lyckats implementera någonting, om ni har stött på problem, hur skulle vi kunna hjälpa till där? Sen har vi också en föreläsningsdel där vi pratar lite mer om LCA:er, vilket vi inte gör så mycket grundutbildning, utan här går vi lite mer crash course hur LCA:er funkar, hur man använder det och när man inte ska använda det och så vidare. Och sen har vi en annan fördjupningsdag som vi kallar förpackningsdagen. Vi har sett att även om man inte har produkter som man kan få hållbara så har man ändå förpackningar. Och förpackningar är oftast en stor del av produkten också. Så att där pratar vi helt enkelt om olika förpackningar. Hur man kan tänka när det kommer till design av förpackningar. Materialval i förpackningar. Och hur man kan helt enkelt förbättra sin förpackningsanvändning. Jag ska säga att båda de här dagarna är endagars kurser också. Så fördjupningsdag en dag och sen förpackningsdag en dag. Och man kan såklart välja att gå på enskilda av de här. Inför utbildningen här så vill vi att, vi tycker det är bra om man inte kommer som en person från företag. Utan vi ser att flera funktioner från företag kommer från de här utbildningarna. Gärna 2 till 3, men det får vara fler också. Vi har inte satt någon begränsning där. Vi vill att ju fler funktioner från företag som kommer, desto bättre blir oftast diskussionerna och planen. För det är oftast inte bara en del av ett företag som måste förändra någonting, utan det är flera funktioner som måste in. Det är säljarna måste engageras, utvecklare måste vara med, någon som håller på med kanske själva processen måste vara med för att förstå att kan vi göra det här bytet av ett material eller inte.
så blir det lättare att arbeta i gruppen också, även då få eller olika infallsvinklar och även ha kanske olika kompetenser. Och även då få med sig det in i företaget också, så att det inte bara är en person som har gått bilyft och sen ska sprida all information, utan man har flera personer som kan informationen. Och vad kommer det här kosta er då? Det kommer inte kosta någonting. Bilyftet är en kostnadsfri utbildning. Det som vi kräver av er, som vi tar betalt i, är alltså engagemang och tid helt enkelt. Så ju mer engagerade och så ni kan vara, desto mer kommer ni få ut av utbildningen. Men det är alltså bioinnovation som finansierar själva kostnaderna för oss föreläsare och även då materialet som vi har tagit fram här. Men ju, som sagt, ju mer man lägger in i det, desto mer får man tillbaka helt enkelt. Och om ni är intresserade av det här och vill veta mer, så rekommenderar jag att ni surfar in på Biolyftets hemsida. Enklast att hitta det är genom att googla Biolyftet. Annars så rekommenderar jag att vi går genom Bioinnovations hemsida. Och ja, där kan man klicka sig fram till Biolyftet helt enkelt. Där kommer information om när vi har utbildningar, när vi har inspirationsseminarier och så vidare. Och sen finns också allt material på den här sidan. Så man kan ladda hem alla föreläsningar redan nu på den här sidan. Och vill man inte gå in varje dag och titta på Bioinnovations eller Biolyftets hemsida, så kan vi rekommendera att man följer Bioinnovations nyhetsbrev. Som släpper nyheter då och då. Och där kommer man också få information då om när Biolyftet hålls helt enkelt. Vilka dagar och vilka tider och vart de är. Så där rekommenderar jag. Och har ni flera frågor, så är ni jättevälkomna att kontakta antingen mig, alltså Mattias, eller Filip Gilgard på Chalmers Industriteknik, eller Erik Persson på IVL, om ni har frågor och funderingar kring den här utbildningen. Och för att summera den här föreläsningen, Så är det ju så att man konstaterar, eller vad vi kan konstatera, vi som jobbar med det här, är att hållbara material kommer ta större marknadsandelar. Det är inte bara kommer, utan det tar redan idag större marknadsandelar. Och det är många företag som redan börjat, både små och stora. Men det finns fortfarande tid att liksom vara tidig i det här, så att man har en ganska stor möjlighet att faktiskt liksom ha konkurrensfördelar här om man börjar sin omställning redan nu, eller åtminstone börjar fundera på sin omställning redan nu. Och i och med att det kommer byggas nya cirkulära modeller, man kommer titta mer på återvinning och återanvändning, så kommer även nya affärsmöjligheter, kanske till och med nya affärsmodeller att komma in som man kan utnyttja som företag då och utvecklas inom. Sen är det faktiskt visst, det är bra för vårt klimat, för vår miljö att vi använder återvunna material. Men det är också bra för företagets image och stärker goodwill att man faktiskt försöker göra någonting bra. Och så, som jag sa, vi tror att företag som ligger lite nu i framkant kommer få fördelar helt enkelt i framtiden. För vad vi tror, eller vad vi tror, så är det så att i framtiden så kommer det vara så att hållbarhet kommer vara en förutsättning för lönsamhet. Hållbarhet tidigare kanske har varit ett ord som man har använt för att, ja, men liksom en extra grej så där. Vi har också ett hållbarhetsarbete, men det har inte varit så mycket fokus kring det. I framtiden, inom några år, så kommer det här vara någonting som man måste ha med sig. Annars så finns man inte helt enkelt. Annars kommer man bli utkonkurrerad. Så vill ni börja redan nu med en enkel plan framåt, så är ni varmt välkomna att delta i Biolyftets utbildning. Med det så tackar jag för mig, och som sagt, välkomna till Biolyftet.